Fantastiskt att se så många av er som har kommit för att lyssna på berättelsen om en fullständigt makalös person, en sann renässansmänniska, nämligen biskop Peter Winstrup. Titeln på föredraget är ju initiativtagaren till Lunds universitet. Och om detta så kommer jag mer i mitten utav detta föredrag. Det är ju som biskop Peter Winstrup är mest känd i historieböckerna. Och det är ändå väldigt märkligt att en ganska undangömd och anonym tillvaro som han för i historieböckerna. Det är ju så att som dansk biskop i Lund och som sedermera blir svensk biskop i Lund så är han inte så varmt gillad i de danska historieböckerna. Utan där är han kappvändare och förrädare. Och i svensk nationalhistorisk litteratur så är han närmast helt anonym. Och då får man ju känsla av att det beror ju på att han verkar i en gammal dansk provins som heter Skåne. Det kan väl inte vara av intresse för rikssvensk historieskrivning. Och det är väldigt synd, för den här mannen är så mycket mer än bara en biskop. Han har alltså ansvaret för hela Östdanmarks 500 församlingar inklusive Bornholm under mer än 41 år. Och samtidigt så är han hovpredikant hos Kristian den fjärde, den danske kungen. Han är arkitekt, han är fornforskare, bedriver naturvetenskapliga experiment i sin trädgård. Han är boktryckare, han är papperstillverkare, han designar till och med sin egen biskopsgård. Och slutligen är han Lunds först belagde turistguide. Så att det är en man som har ett 1600-tals bollhav som han håller på med. Så det har lärt en otroligt mycket om hur mycket en person kan stå ut med. Och man anar liksom att det är en person som har en väldigt stresstålighet. Och jag kommer ju sen till hur biskop Winstrup, hur han så att säga mådde i själva verket. För idag har vi ju facit. Vi kan ju gå in i hans kropp och studera alla hans krämpor. Den här bilden visar ju Winstrup på höjden av sin karriär. Han har precis blivit svensk adelsman. Och ni ser honom i hans svenska biskopsdräkt. Han har en fin guldkedja på bröstet med en liten miniatyrmedaljong. Och det är Karl den tionde Gustavs porträtt som han bär. Och ska vi se om jag kan få igång den här. Här uppe ser ni biskop Winstrups adelsvapen. De tre vindruvsklasarna här uppe. Och under till så har vi det gamla nya testamentet som man alltid måste ha. Och lägg också märke till hans grymt stylade mustascher, fint uppåtkammade. Det är ett kännetecknande drag hos Winstrup. Man kan säga att Winstrup har föds in i sitt ämbete. Hans pappa var nämligen biskop på Själland. Och hette också Peder Jensen Winstrup. Och efter en uppväxt i Köpenhamn så gick färden vidare år 1619 till Sorø Akademi. Om man var biskopsbarn så sändes man dit. Detta var den tidens Eton. Ett internat för den allra främsta societén i Danmark. Och den här klosterkyrkan idag i Sorø är en fullständigt fantastisk kyrka, för att där, detta var nämligen begravningskyrka för de danska kungarna och drottningarna innan man flyttade dem till Roskilde domkyrka. Så det är lite grann epicentrum utav dansk historia. Det är ju grundlagt av Absalon, danskarnas främsta ärkebiskop någonsin. Så att bland de här minnena så bedriver ju Winstrup sina allra första lärospån. Kyrkohistoria och kyrkohistoria. Sen kommer grekiska och latin. Lite retorik och annat. Han är där i 5 år. Fram till 1623. Vid ett besök i Sorø så hittade vi faktiskt lite klotter från Winstrups tid. Tyvärr hittade vi inget klotter där det stod PW was here. Men inte långt från koret där all undervisning skedde i klosterkyrkan
så har vi hörnan här på kung Valdemar Atterdags sarkofag. Brandskattaren utav Visby 1361. Och där hade faktiskt ingen tittat tidigare, men vi upptäckte snabbt att här fanns ju allsjöns buspojkar från 1500-1600-talet som har ristat sina namn med pennkniv. Här ser vi ett intressant namn här uppe. Johannes Ivari. Och så har vi två årtal här. 1594-1617. Johannes Ivari är ju latiniserad form för Hans Iversen. Och han lämnar Sorö 1619 i oktober. Samma dag som Peder Winstorp skrivs in i Sorö. Så de har ju naturligtvis hälsat på varandra när den ene gick ur Sorö och den andra anslöt sig. Så där har vi en liten eventuell koppling till Peder Winstorp. Efter Sorö så börjar Winstorp studera på Köpenhamns universitet. Och det håller han på med i 2 år. Sen bryter pesten ut. Och de oroliga föräldrarna, eller styrfadern och mamman, skickar honom till Tyskland. Nu ska han studera vid de lutherska superuniversiteten Wittenberg och Jena. Och dit far Winstorp och blir en mycket trogen lutheransk ortodox troende person. Och han följer Martin Luther i allt. Han kopierar alla hans tankar och läser allt vad Martin Luther har skrivit. Och det resulterar i Jena 1631. Han blir övertalad av sina vänner och lärare att publicera sitt första verk, Epigrammatum. Och det är helt enkelt en serie dikter, lite poetiska epigram, som både handlar om etik och moral. Vilket kan ju tyckas märkligt, därför att några sidor längre fram i Epigrammata så finns en otroligt grov antisemitisk dikt som heter Judesugen. Och detta är taget direkt efter Martin Luthers antisemitiska skrivningar. Så att Winstorp framstår lite grann som en osäker person där som är väldigt okritiskt förhåller sig till sina lärare. Men det är framförallt teologi som han studerar. Och samtidigt som detta sker, 1631, ja, vad händer då? Ja, svenska armén har ju landstigit på den europeiska kontinenten. Och 30-åriga kriget går in i ett blodigt skede. Och det börjar bli väldigt turbulent och lite farligt att röra sig i Tyskland. Så det här med kappvändare är kanske inte helt fel som beskrivning på Winstorp. För vad hittar man i den här boken också? Jo, märkligt nog som dansk undersåte så finner man en äresdikt till den svenske kungens ära. Nämligen efter slaget vid Breitenfeld 1631. Så där får man nästan aning om att han redan nu planterar sin framtid att göra sig kompis med både danska och svenska. Tanken är att han ska återse föräldrarna, hemmet, innan han beger sig iväg på nya äventyr. För att komma undan krigets spår så är tanken att han ska åka till Frankrike och England. Men det som händer är att han kommer tillbaka till Köpenhamn. Och där sitter på Köpenhamns universitet 7 stycken professorer som enhälligt beslutar, utan att Winstorp vet om det, att utnämna honom till professor i filosofi och fysik. Och så sker. Winstorp, när han får höra detta, så vill inte han bli professor. Han nekar. Men så ser han ju att kungen har satt sina underskrift på beslutet. Så han kan inte neka, utan han befinner sig hux flux som 25-åring till en professorstitel i Köpenhamn. Och han går in med liv och lust och verkar ha skött det här alldeles utmärkt. Han börjar med att föreläsa i Aristoteles naturfilosofi och naturlära. Och där är det en person som får ögonen på honom. Det här är Christian IV, Danmarks mest älskade kung ännu idag. Här ser vi honom i en bataljmålning här på i Roskilde domkyrka. Ni kan se, där ser man han har precis blivit sårad i det stora slaget i Femern 1641 av en svensk kula som sköt bort ögat på honom. Och den här otroliga personen, han var ju kung i över 50 år.
Han är ju notorisk fyllbult, hustrumisshandlare och alkoholist. Och denne kung utnämner Peder Winstorp till sin personliga hovpredikant. Och det här måste ju vara en otrolig resa för Winstorp att helt plötsligt hamna i maktens centrum. Kristian IV är ju en väldig kung, och genom att befinna sig i maktens centrum så får ju Winstorp otrolig erfarenhet av vad som rör sig i en enväldig kungs sinne. Det har nog också varit ganska jobbigt på olika sätt, så att han har fått föra sig och lära sig diplomati och amatörpsykologi. Kristian IV ser till att han hamnar i Fredriksborgs slott, och där predikar han varje söndag och har privata andaktstunder med kungen. Men 1637 händer någonting. Biskop Medelfar här i Lund dör. Och kungen beslutar efter en viss vånda att utnämna Peder Winstorp till biskop här i Lund. Och det sker 1638. Och han skulle alltså inneha den posten i 41 år. Längre än någon annan biskop i Lund på 1000 år har haft. Det är bara att ta sitt pick och pack och bege sig över till Skåne. Och till Lund. Och vad är det då för en slags stad som Winstorp kommer till? Ja, alltså det här är en stad som är på god väg att förvandlas till en bondhåla. På 100 år efter reformationen så har staden tappat 2/3 av sin befolkning. Från 4 500 i början på 1500-talet till knappt 1500 personer. Stora rivningstomter efter de medeltida kyrkorna. Kor och grisar betar fritt här i Lund, och vi har en katedral som börjar förfalla. Det här tilltalar säkert Winstorps energiska sinnelag, så han sätter igång massor med projekt. Han är riktig entreprenör. Han designar sin biskopsgård och bygger om den och ritar. Han förser också biskopsgården på Kraftstorg med en vindflöjel med signaturen PWD, Peder Winstorp doktor. Ingen som besöker Lund ska kunna undgå att veta vem som bor på Kraftstorg. Han är boktryckare. Han anlägger papperstillverkning i Värpinge. Och överhuvudtaget så börjar han fundera. Och förmodligen saknar han de här akademiska läroanstalterna som han lärde känna i sin ungdom. Och det kan ju vara det som hela tiden ligger, att han tänker att det som staden Lund saknar, det är ett universitet. Chansen kommer 1658. Danskarnas största katastrof någonsin. Svenskarna har vunnit över Danmark i kriget. Och Danmark förlorar Östdanmark. Skåne, Halland, Blekinge går över i svenska ägo. Och där sitter Winstorp i Lund. Vad göra? Jo, han beslutar sig omedelbart för att ansluta sig till den välkomstdelegation som ska hälsa svenske kungen välkommen på skånsk jord i Helsingborg. Han åker dit, och där lyckas han övertala den svenske kungen att förlägga 2 dagars besök i Lund. Och detta är 2 dagar som skakade världen. Och jag undrar hur Lund hade sett ut om inte Winstorp faktiskt hade varit så framsynt. För över en middag på Kraftstorg i biskopsgården, där initiera Winstorp idén för kungen att grunda ett universitet. Och det här faller ju mycket god jord. Och jag är helt övertygad om att en väldigt god symbol för Lunds universitet är den förgyllda silverkanna som fortfarande finns kvar och som ägdes av Winstorp. Det är förmodligen ur den som det goda spanska vinet hälldes i kungens glas. Det gällde ju att få kungen på synnerligen gott humör. Och efter ett tag så kogen allting i rosor och tyckte det var en lysande idé med ett universitet, och rider ifrån Lund. Det är ju bara det att Karl den 10 Gustav gör som alla andra kungar. Han glömmer ju bort alltsammans. Och en mycket orolig Winstorp sitter här i Lund och funderar på vad han ska göra. Han beslutar sig till slut att skriva ett brev, ett påminnelsebrev till svenska kungen, och be om skriftlig konfirmation om det här löftet. Och kungen är på sällsynt gott humör. Godkänner detta. Och där är alltså startpunkten 1658. Bara några månader efter att kungen hade landstig på Skåne, då blir Winstorp svensk adelsman. Och vägen är
så att säga lagd för universitetets öppnande 8 år senare. Winston blir adlad, här är ju hans adelsvapen på Riddarhuset i Stockholm. 3 vindrusklasar på blå och gul botten. Här har vi ju devisen, sigillet för universitetet. Där står det ju ad odrumque. Beredd till båda dera. Jag har alltid tyckt att det är den perfekta beskrivningen på Winston själv. Han är ju ständigt beredd att agera mellan Sverige och Danmark, mellan tro och vetande, mellan stad och kyrka och mellan kyrka och universitet. Han kan förhålla sig på ett fantastiskt sätt mellan helt olika organisationer. Hur såg han då ut egentligen, Winstorp? Ja, det här är ju inte någon bra början egentligen. Vi vet ju att det här porträttet är målat 50 år efter hans död. Det var ju ingen bra början. Ni kan också säga att uppe i hörnet så har ju vapnet förlorat sina svenska färger och helt plötsligt är det de danska färgerna på nytt. Så konstnären ville kanske antyda att Winstorp innerst inne ändå var dansksinnad. Konstnären är okänd, men vi vet att det här porträttet går ju tillbaka på en gravyr från 1660 i försättsbladet till Winstorps storverk om Matteusevangeliet. 4000 foliantsidor om Matteusevangeliet. Det är ju helt otroligt. Jag tror ingen nu levande människa har läst det, men det vore en stor utmaning. Här ser vi samma sak. Vi ser också att ansiktet nu, det här är ju ett porträtt som är godkänt av Winstorp själv. Man tycker ändå att han har lite mer klurig blick. Kanske där är ett litet mått av humor i detta. Men det är samma uppåtkammande mustascher och ganska häftig skägg och jättefin frisyr han har. Vi har lyckats identifiera ytterligare ett porträtt, och det här är nog från tiden när Winstorp blev biskop här i Lund. Alltså han är 35-40 år gammal på det här ungdomsporträttet. Vi ser samma sak igen, uppåtkammande mustascher, och vi ser också att han har en ganska kraftfull dubbelhaka som han förmodligen försöker dölja bakom skägget. Så han är en ganska fåfäng person. Men en sak tyckte vi var spännande. Vi visste ju att Winstorp deltog ju i ett mycket stort evenemang på 1600-talet, nämligen kröningen av Karl den XI i Uppsala domkyrka 1675. Winstorp var ju andra man i den hierarkiska ordningen efter den svenska ärkebiskopen i Uppsala. Och finns han med på det här porträttet? Ja, när vi tittade lite noga så tyckte vi ju att det är ju en person här som sticker ut väldigt. Och vi tyckte också att vi kände igen den här biskopsdräkten också från skrudkammaren i domkyrkan. Men det foto som vi använde från början var så lågupplöst. När vi fick en högupplöst kopia så kunde vi ju säga att det här plakatet som vi trodde innehöll någon allmän giltig text om själva kröningen, det är ju själva verket David Klöcker Ehrenstrahls målning utav närvarolistan vid kröningen. Och där bara går ner i listan så ser man att under bokstaven O så står det Petrus Winstropius, biskop i Lund. Och mycket riktigt svävar ett litet O där ovanför honom. Detaljenarbetet i Ehrenstrahls målning är så bra att nu kunde vi också bekräfta att humeralet och biskopskorkåpan, det är en kåpa som finns kvar i våra samlingar. Och det är också en unik dräkt. Så att det är väldigt detaljrikt. Och därmed så kan man nog säga att det här är den bästa bilden på Winstorp. Och detta är ju 4 år före hans död. 1660 så köper ju Winstorp Lundagård. Han flyttar från Kraftstorg. Och det är ju Lunds största fastighet. Och det är här han inrättar sin privata biskopsresidens. Och det är också här på andra våningen som han dör 20 år senare, 1679. Slutet av, efter den här kröningen av Karl den XI, så startar ju de skånska krigen igen på nytt. Och en av de sista sakerna vi känner till från Winstorp, det är ju en fullständigt formidabel afton som han ställer till med på kvällen för slaget vid slaget i Lund. Winstorp är kvar i Lund och måste ha hört kanondundren från Vallkärra och Norra Nöbbelöv.
och bort till Allhelgonakyrkan. Och han får en snille blixt. Han beslutar sig för att arrangera en segermiddag. Det är bara det att han vet ju inte vem som kommer att segra. Så han bordar kastrullerna i kokning fram med bästa servisen. Och sen när man tittar ut så visar det sig att det är den svenska armén som rider in i Lund. Och då berättas att Winstorps andra hustru Dorothea von Andersson, att hon gömde undan vinet och plockade fram ölet istället. Och det är en historia som jag fullständigt tror på efter att ha hört en hel del annat om Dorothea, som var en mycket handlingskraftig kvinna. Så där kommer Karl den XI och får middag på Lundagård. Och finessen är ju naturligtvis att det kunde ju varit den danska armén som hade ridit in. Ja, men då var ju ändå segermiddagen färdig och allting var klart. Så handlar en sann realpolitiker. Mot slutet av sitt liv, 1677, så blev Winstorp sjuk. Och det står i hävderna också att han plågas utav stenar. Men han blir sängliggande, och det verkar som att han faktiskt mer eller mindre är sängliggande de sista två åren av sitt liv. Och i december månad, alltså den 7 december 1679, så dör Winstorp. Han är klarvaken 3 dagar före sin död, för då tar han emot han biktar sig och får också nattvarden utav Sven Knutsson, en präst som senare håller begravningstal. Vad händer då? Jo, han begravs januari 1680 i domkyrkan. Och efter begravningsceremonin så förs han ner i den Winstorpska gravkammaren. Och här är en lite spännande sak. Det här är en målning, en akvarell från 1833, som visar Brunius restaureringar och ombyggnader av domkyrkan. Och här under det här valvet, där är det Winstorpska gravkoret. Och här finns det Rammelska gravkoret. De låg under nuvarande trappan upp till högaltaret. Och Brunius förstörde de här. Och det som hände, det var att det fanns en ung präst som hette Nils Johan Ekdal från Stockholm. Och han är, måste ju vara en av Sveriges eller tidigast moderna arkeologer. För han beslöt sig för att föra mycket noggrann rapport och dokumentation av. Så vad de gjorde, det var helt enkelt att de gick igenom alla kistorna öppna, och Ekdal beskrev mycket noga hur liken såg ut, inklusive Peder Winstorps eget. De är ganska trevliga. Vi hittade den här rapporten bara för 2 år sedan uppe i Stockholm, så ingen har faktiskt använt den här. Och det är väldigt märkligt, och den är jättespännande. Här har vi ett kvinnligt lik som stod allra innerst i Winstorpska graven. Det är alltså en grav som fanns före Winstorps död. Och där kan man säga att ansiktet är tämligen bibehållet, och det drag som där av ena är tillbaka vittnar om skönhet. Det är genomgående att liken i kistorna är mycket välbevarade, och alla verkar ligga på humlabäddar, alltså madrasser stoppade med humle. Det är också så att Brunius själv skriver, han ger aldrig Ekdal äran utan detta, utan han skriver själv i sina memoarer om domkyrkans ombyggnationer, så skriver han om ett lik, nämligen Winstorps hustrus kista när man öppnade det. Och Brunius är fruktansvärt plump, och han skriver så här att liket var så bra bevarat att man kunde säga att hon hade varit ful. Det är inte snällt. Man kallar dit akademiritmästare Boström, och han tecknar av Winstorp där han ligger i sin kista 150 år efter sin död. Det är ett fantastiskt porträtt, och vi kan ju se många detaljer sen som återkommer. Men det är en oerhört viktig dokumentation för oss. Vad händer sen? Jo, Brunius, han vill ju egentligen göra sig av med alla de här 12 kistorna från, ja, det är egentligen 23 kistor från Winstorp och Rammelska gravkoren. Så att han flyttar dem från koret, stoppar in dem i norra tornet som ett timmerbröte, och sen så murar han igen öppningen. Bara 20 år senare, på 1850-talet, så behöver domkyrkan norra tornet för andra ändamål. Ja, då får de öppna alltihopa.
tar de alla kistorna och stoppar i södra tornet istället. Murar in det. Och sen kommer en ny domkyrkarkitekt som heter Zettervall. Och han löser den här gordiska knuten med ett svärdsug. Han beställer fram hästskjutsar en sen natt så att inga lundabor ska kunna se det här. Och sen så går flyten med alla kistorna ut till Norra kyrkogården där de dumpas i ett hål utan gravsten. Det är ju ganska häpnadsväckande egentligen. Det som Zettervall gjorde var att spara Winstorps kista. Han tyckte att Winstorps kista var både vacker men också att Winstorp var en betydelsefull historisk person. Så det var han som flyttade ner Winstorp i kryptan. Men resten, hans hustru, hans dotter och släktingar, de hamnade här på Norra kyrkogården. 40 år senare så får domkyrkan dåligt samvete. Och tänker, men vi får väl nog igen då resan minnesvård för alla de här. Då tar de nästa domkyrkarkitekt som är Theodor Wåhlin och ger honom order att gräva upp kistorna på nytt. Och det är härifrån 1913 som vi har de här bilderna. Naturligtvis alla de här kropparna, de fantastiska kläderna, allting är ju förstört. Här har vi ju en kista fullproppad med barnkistor. Det är de barnkistor alltså, som tillhör de barn som inte nådde vuxen ålder. Winstorp fick ju 3 barn som nådde vuxen ålder och 3 eller 4 små barn som tyvärr inte levde mer än 2-3 år. Så nu har de en gravvård där bokstäverna har ramlat ner. Det ser ganska ovårdat ut. Och det är ju så här vi minns Peder Winstorps kista i norra sidokapellet i kryptan. Fantastisk kista verkligen. Jättefin plats. Så hur började då det här vetenskapsprojektet? Ja, det är fullständigt osannolikt. Därför att det börjar samma dag som jag får ett beslut från Länsstyrelsen om att Länsstyrelsen har godkänt domkyrkans begäran om att få begrava Peder Winstorp på Norra kyrkogården. Man skulle alltså ta honom från kryptan och stoppa ner honom tillsammans med de andra kistorna. Samtidigt som jag läser detta så kommer Andreas Mannhag in, en antikvarie på museet, och säger: Per, du måste se det här. Det är inte klokt. Jag har hittat ett fantastiskt foto. Nämligen från en tidigare okänd gravöppning 1923 av Winstorps kista. Här ser vi dåvarande domkyrkovaktmästaren i den tidens typiska spökfoto. Ni ser, det är dubbelexponerat med svävande spökhänder. Och här ligger Winstorp i sin kista 1923. Finns ingen rapport, finns ingen publicering, men vi hittade detta. Och när jag såg den här bilden tänkte jag, men herregud, Winstorp måste ju vara en av de bäst bevarade mumierna i Europa från den här tiden. Så det har varit en otrolig hjälp. Så det var bara att ringa Länsstyrelsen och sen via förhandlingar med domkyrkan få stoppat det här tills vi kunde undersöka kistan. Och nu har du ju fått det goda med sig att Winstorp, de ångrade sitt beslut och Winstorp vilar ju återigen i domkyrkan fast i det norra tornet. Här kan du ju jämföra den syn som mötte oss med den syn som mötte Rydbeck. Och det var väldigt viktigt för oss att konstatera att i princip ingenting hade hänt mer än att dammet hade lagt sig kraftfullt i kistan. Ingen hade varit allt för mycket och rotat i kistan. Och vad är då projektet egentligen? Det är ju en massa olika material och fyndkategorier som finns här. Winstorp ligger i en ytterkista gjord av almträ. Och inne i den kistan finns en innerkista av fur. Och sen ligger ju biskopen i sin biskopsdräkt. Han har en jättefin mössa här. Den har han burit i verkliga livet också. Nästan alla kläder han bär är ju kläder som han bar i livet. Inklusive den här svarta sammetsrocken. Alltså ärmarna av en rock. Och det är förmodligen den sammetsärmarna som han bär på det här porträttet. Vi såg innan. Han har en jättefin linneskjorta och också en prästkrage här med lite sorgerosetter. Och sen så har han jättefina skinnhandskar som är ornerade. Och här nere så har han till och med en bevarad strumpa. Det som finns med det är en sidentapet. Man har alltså klätt innerkistans väggar med siden. Men under sidenet så hittade vi fragment av papper. Tapetserat papper.
Och det var ju väldigt spännande, därför att jag ska visa senare, där kommer ju från Winstorps eget pappersbruk. Där såg vi ju vattenstämpel, vidrusglas. Och sen är det ju andra fynd här vi har. Till exempel så hittade vi ju mynt. Någon har alltså stoppat in mynt i springan mellan ytterkistan och innerkistan. Vi har en 6 månaders foster, väl undangömt under fötterna. Ingenting som Winstorps familj kunde se när man la kistlåket på en gång i tiden. Vi har en sidenpåse med 5 löständer som hittades under höger armbåge i den stråbädd som ligger längst ner i kistan. Och det vi inte ser här, det är alltså madrassen som är fylld med humle. Och kuddarna, vi ser ju den övre kudden, men det finns en kudde till, den undre. Och så finns det en malörtsbädd på botten utav innerkistan. Så det involverar ju botanik, entomologi, alltså insekter, det är trädexperter, klädexperter, konsthistoriker och så vidare. Så att i sanning så blir ju Winstorp en tidskapsel från 1679. Här ser ni vattenstämplet, det är det pappret som vi hittade i kistan. Och det är säkert från sista tryckningen av hans storverk om Matteus evangeliet som har sparat papperstillverkningen i 15-20 år, så har det hamnat sen i kistan. Här har vi ett djävulsmynt som hittades mellan ytter och innerkista. Här kan man ju säga, står Civitas Diaboli, djävulssällskapet. Och det här är på baksidan av detta så står det 13 maj anhållt 1973. Och det här är ett spännande fynd därför att det finns 400-500 sådana mynt kända nu i Norden. Och det är man trodde alltså på Anholt att de här mynten präglades på grund av en stor satanistkonferens som hölls på den här ön. Man började nämligen hitta oroande tecken på satanskult. Kycklingar som var ihopasydda med kaniner bland annat. Idag så vet vi att det finns massa djävulsmynt nedstoppade i danska kyrkor, katedraler, museer och även då över sundet här i Sverige. Det finns till och med på Örlogsmuseet i Karlskrona har man hittat ett sånt satansmynt. Idag vet vi att det är en person, före detta telefonoperatör som heter Knud Lankov, som hade det som sitt livsuppgift att placera dessa satansmynt. Han var inte alls satanist, han bara tyckte om uppmärksamheten som blev av. Han begick självmord 2002, så att efter det så finns det inte något kvar. Men det finns i alla fall ett mynt i Winstorps kista. Sen har vi ett litet foster här. Nu är det en gammal bild, det står fjärde månaden. Men läkarna har ångrat sig och menar nog att det är 5-6 månaden då. Väl undangömd i risbädden under biskop Winstorps fötter så hittade vi det här. Och det här är från CT-skärningen. Och ni kan se att det är en massa vita pinnar här. Det är helt enkelt de dräktnålar som håller samman linneklädet som det här lilla fostret är invirat i. Frågan är ju naturligtvis, finns det någon relation och släktskap här mellan Winstorp och barnet? Det tror vi inte det finns. Hade det varit släktskap mellan dem, till exempel att det var Winstorps dotters barn till exempel, då hade man nog placerat det här lilla fostret ganska väl synligt på bröstet eller på sidan. Så att jag tror att det är en medlem av biskop Winstorps hushåll som hade fått missfall och sparat det här lilla liket väl undangömt i avvaktan på att Winstorp skulle avlida för att ge barnet en liten chans till andra sidan. För vilken bättre följeslagare än biskop kan det här lilla barnet få på andra sidan. Winstorp blir ju CT-skannad, inskriven som deras äldsta patient någonsin. Det var väldigt komiskt för övrigt. Ni vet, CT-skanningen har ju en robotröst. Och när kistan går in så kommer robotrösten säga: håll andan. Det gjorde den faktiskt. Det första som händer, det är att vi konstaterar att Winstorp ju inte är balsamerad. Vi tror vi är helt övertygade om att
finns och blir välbevarad därför att han är balsamerad. Man har tagit ut de inre organen och fyllt i med någonting annat. Precis som de egyptiska mumierna, men icke som icke. Han är helt naturligt mumifierad. Han är lufttorkad. Serranoskinka. Idag vet vi att det är en väldigt enkel process som handlar enbart om en enda sak, nämligen att efter döden se till att det råder fri luftcirkulation över och under kroppen. Och det kan man nå på vissa sätt. Vi ser på CT-skanning att de inre organen är kvar till stora delar. Alltså bindvävsrika organ som hjärta och lever och lungor, de är riktigt bra bevarade. Men vi har inte lyckats hitta njurarna och urinblåsan. Men däremot gallblåsa ser vi rester av. Kommer till det. Så det innebär att det har varit en förruttnelse på gång, men den har upphört ganska snabbt ändå. Så vi tror att det är ett flertal faktorer här bakom att Winstorp är så bra bevarad. Det ena är att han har legat sjuk väldigt länge, så han är ju magrat. Han har ju säkert förlorat en tredjedel av sin kroppsvikt. Han var ju ganska kraftfull innan, men han har ju varit väldigt magerlagd när han dog. Han dör vid det kallaste årstiden på året och begravs också. Så det är ganska enkelt att hålla en låg inomhustemperatur när han står lik och få den här luftcirkulationen. Och sen är det vinter, ja då har vi ju inte det här med insektsplågan i någon större utsträckning. Det förekommer insekter, men de har inte, han har i princip varit torkad väldigt tidigt, så att det har inte varit mycket att angripa. Utan det som jag senare kommer till visar sig vara det, kanske det viktigaste, det är växtmaterialet, det är fyllningen i madrass och kudda. Är ju i mycket hög grad insekticider, det vill säga att det håller insekterna borta. Så det har varit en bidragande orsak. Hur gammal var han? Ja, det är ju en mardröm när man tittar på 1600-talet och tittar på åldersfördelning. Det här är en typisk klassisk bild. Den översta här, ni ser att i princip så dör 50% av befolkningen före 20 års ålder. Man räknar in spädbarn och annat. Medan däremot om man överlever de första 20-30 åren så finns det en ganska god chans att man blir 60 plus. Så det är en ganska hög stapel. Och blir man 60 plus, ja, de har klarat av de svåra sjukdomarna i ungdomen. Och då ligger medelåldern här kring 70-74 år. Det är precis vad Winstorp är. Han dör 74 år gammal. Men ni ser också att det är flera som faktiskt blir närmare 100 år gamla. Så den här tidiga bilden av 1600-talet att alla dör före 20 års ålder är inte riktigt sann. Men det här är en helt vanlig dansk landsortssocken efter kyrkoböckerna. Längden är, han är 170,4 cm. Han tillhör den övre halvan, alltså de längre. Men det är inte uppseendeväckande långt. Det finns många som är uppåt 1,80-1,84. Det är alltså på 1700-1800-talet som medellängden, kroppslängden, minskar drastiskt. Då går man ju ner nästan till 1,65 för män faktiskt. Och det beror ju på umbäranden och svältperioder som blir mycket vanligare längre fram. Nu ska vi se om vi kan få igång en liten film som visar CT-skanningen från kraniet genom hela kroppen ner till fotabjället. Och det här varar ungefär en minut och består av närmare 2800 tvärsnitt. Vi ser om jag kan få hitta den här musen. Hallå. Tror du kan hitta musen så vi kan aktivera den här? Där kommer den. Så. Här har vi kraniet. Ni ser en liten bit av hjärnan i form av en vätskenivå. Snart kommer vi till överkäkens 8 tänder. Vi går ner i kroppen, vänster skuldra, höger skuldra. Och nu kommer vi in i bröstkorgen. Och här börjar då resterna efter lungor och hjärta synas ganska väl.
Och ni ser också tvärsnitten här genom kistan, men också ryggraden. Och snart kommer vi till bäckenbenet. Och snart, där kommer en och där kommer en grå klump. Det är biskop Winstorps avföring. Lårbenen går över i knäskålar. Kommer ni strax att se. Lägga märke till här. Där kommer fostret och där är skallen på det lilla fostret. Ni ser hur väl undangömt det är i de allra längsta, längst ner i graven. Så CT-scan är ju en fantastisk dokumentationsmetod för arkeologer. Där har vi millimeter för millimeter i detta. Ja, där har ni hans med fussingar också. Winstorps sjukjournal är mycket omfattande. Han är helt tandlös. Han har bara 8 tänder. Och ni ser ju här att där är ett hål. Det är ett gigantiskt karies. Så stort som man kan hoppa in och gömma sig i tänderna. Han har käkinflammation och förmodligen så är det ju flytande föda som gäller de sista 2 åren. Där finns fynd av förkalkningar i de blodkärl som leder in i hjärnan. Ni ser här att detta är vad som finns kvar. Det är mer som en vätskenivå i nacken här, medan hjärnan har ju försvunnit. Här kan vi se på en annan hjärna hur det egentligen ska se ut. Där ser ni en liten förkalkning. Och vi kallar dem för ostbågar inom arkeologin. Man hittar sådana ibland på medeltida kyrkogårdar. Det enda som finns kvar inne i skallen, det är förkalkningarna. Mycket farligt, och det kan man ju tänka sig kan leda till både det ena och det andra. Han har fruktansvärda artros både i höftleder och knäleder. Så det har ju varit besvärligt för honom att ta sig fram de sista åren. Han har också DISH som är en förbening utav ryggraden. Jag kan se här en vit massa som ligger här som innebär helt enkelt att ja, det fungerar ungefär som att Winstorp hade blivit stelopererad. Så lite problem med att knyta skosnörerna har han ju haft. Men det är många som säger att detta är liksom ingen sjukdom direkt utan det är mer ett ålderstecken. Något som är lite otäckt här det är fyndet av intorkat slem och vätska då i käk och bihålor men även i luftstrupen. Och det här anger ju på något sätt de sista dagarna. Rosslande, hostande, svårt att få luft, kippande, vändande, vridande sig i sängen. Så döden har ju verkligen kommit som en befriare. Här har vi ju faktiskt en fantastisk bild här. Titta, här har vi lungan, här har vi levern, hjärtat. Och här i högra lungan så är det 2 stycken vita prickar. Det är också kraftiga förkalkningar. Han har också förkalkningar här i kranskärlen. Han har ju varit den första som hade fått en bypassoperation. Om det hade funnits. Så han har ju många kandidater här till stroke och hjärtinfarkt och annat. Vi kan spåra det där lite grann i de skriftliga källorna. Det är ju så att stiftets präster klagar på Winstorp att han aldrig kommer och besöker och visiterar prästerna. Och då svarar Winstorp att han kan inte resa på det att calculus skall moveras därför att stenarna inte ska komma i rörelse. Och det här är klassiskt, han klagar hela tiden, det är njur- och gallstensanfall som vi tror. Och här har vi ju faktiskt gallblåsan fylld med 50 sådana här stora gallstenar. Och det har ju slagit ut Winstorp under perioder av sin ämbets. Det är ju något så djävulusiskt smärta som är förknippat med detta. Och då kan man inte sköta sitt ämbete. Men tillsammans så tyder detta på att vi har typiska moderna vällevnadssjukdomar. Det här är ju sjukdomar orsakade av stress, övervikt, felaktig kost, dricka för mycket och så vidare. Så han har ju inte väckt någon större uppmärksamhet om han hade gått på läkarcentralen här i Lund idag. Här har vi ett litet tvärsnitt här som jag ska berätta lite om växterna som jag hittade i kistan här. Här kan ni se ett tvärsnitt här. Vi ser här underst har vi den här risbädden med långa stänglar. Och så är det fyllning här från madrass och kuddar.
Och låt oss titta på första översta kudden och madrassen som man vilar på. De är fyllda med precis samma material. Det är humle. Fantastiskt välbevarade humle, även dess kottar. Humle är ju rogivande och sömngivande. Långt in på 1800-talet fyllde man i kuddar med humle för att skänka god nattsömn. Så där finns både ett element av folkmagi men också rent medicinala verkningar av humlet. Och hjälpt till att bevara honom. Men där finns också mycket spannmål. Där finns allt från havre och korn. Råg ser ut som det är plockat igår, höll jag på att säga. Och det kommer ju det här växtmaterialet från biskop Winstorps egna trädgård och lantbruk. Det är alltså Winstorps eget hushåll som har organiserat hela begravningen. Det är de som har sytt ihop madrasserna, det är de som har fyllt madrasserna med fyllning från biskopens eget lantbruk. Så genom att studera det här materialet så får vi också en bra bild av vad som växte i en typisk 1600-talsträdgård men också insikt i ekonomin på en 1600-talsgård. En klassiskt, väldoftande och också konserverande dill har vi. Och sen en liten kul grej, vi hittat ett blad av buxbom. Bladet är fortfarande böjlet efter 350 år. Buxbom är en klassisk överklassväxt som introduceras i högerståndsmiljöer på 1600-talet här. Så här är det äldsta beläget av en ganska fräck trädgård med buxbomshäckar som Winstorp har haft här norr om, ja det är precis här utanför ju. Det är precis norr om Kungshuset här på universitetsplatsen. Den undre kudden, den har en helt annan fyllning. Har vi lavendel. Kraftfullt doftande. Alldeles utmärkt för att hålla insekter borta. Men vi har också isop. Också en krydd- och medicinalväxt. Den heliga växten. Och citronmeliss. Ett litet blad. Och hedblomster. Hedblomster är lite kul för att det enda medicinska användningsområdet vad vi har hittat traditionellt är ju mot gallstensbesvär. Så det kan vara en händelse ut som en tanke. Och slutligen stråbädden, malört. Malörtstänglar och malörtssläktingen åbrodd. Otroligt väldoftande men också håller insekter borta och bevara. Men det finns också hasselnötter och surkörsbär. Man har ju talat om prinsessan på ärten men biskopen på nöten är ju lite annorlunda onekligen. Där finns andra lite trevliga bovete, lin och en allt från bollmör till nattskatta, hampa, sommarfläder och ringblomma. Och det allra mesta är ju att hämta inom folkmedicinen. Det är alltså medicins syfte till det mesta. Man kan inte säga att man har prydnadsträger av den här, utan det är nyttoväxt på ett eller annat sätt. Bland det här växtmaterialet så finns det tusentals rester efter insekter. Och det där blir ju först när det här kom fram så blir det ju en väldigt märklig känsla. Det stod ju helt i motsats då till biskopens goda bevaring. Hur kunde biskopen vara så bra bevarad när vi har tusentals insekter i kistan? Ja, det måste ju bero på att insekterna har dött väldigt snabbt efter de har kommit in i kistan. Och att flertalet har varit döda redan innan de har kommit med fyllningen i madrasserna. Men det här är vad vi tror är världens helst bevarade bladlus. Detta är lite spännande, därför ni ser ett stort hål här i kroppen på bladlusen. Normalt sett bevaras aldrig bladlus. Det är alldeles för mjukt skal. Och det enda sättet en bladlus kan sparas från 1600-talet, det är att den har blivit angripen av en parasitstekel. Och denna är djävuls, den här steken. Den lägger alltså ett ägg på bladlusen. Sen börjar larven äta upp bladlusen inifrån. Men innan bladlusen är död så skickar larven en liten signal till bladlusen att den ska börja producera tjockare skal. Så det är det sista bladlusen gör. Och sen får då larven till slut en gratispuppa tillverkad av bladlusen. Och där bryter den till slut ut och smiter iväg. Här har vi ryggen på ett plågoris, en vägglus. Vi hittar en hel del vägglus i biskopens kläder och i närheten.
Och det här är ju klassiskt någonting som fanns, som gömde sig på dagarna i de mörka veken under sängen och i sängkläder. Och sen kom fram på kvällen och hemsökte de sovande. Och avslutningsvis här så är det ju lite kul. Det finns ju faktiskt en jättefin bild här av en lus som ni kan se på Fandyrens brunnskar i kryptan i domkyrkan. Från tidigt 1500-tal. Det här är ju lusen, alltså kungen egentligen, eller kungamakten som suger blodet från de oskyldiga lammen. Och en fundering jag har det är ju att vi vet ju att biskop Winstorp efter festmiddagar på biskopsgården så tog han gärna sina gäster ner till domkyrkan och berättade om jättefin bland annat. Och jag kan inte låta bli att tänka sig att han står där framför brunnskaret av Fandyren och ser de här den här lusen och så börjar det kanske klia lite extra i armarna och i armvecken. Som en påminnelse om det hela. Tack ska ni ha. Gärna frågor om ni har. Jag ska passa på att säga också att ni kommer ju ha en underbar... Jag hälsar alla hjärtligt välkomna lördagen den 6 maj. För då öppnar Winstorp-utställningen och då släpper vi också en bok om Peder Winstorp och projektet. Och där kommer förhoppningsvis några obesvarade frågor att besvaras. Så då ska det ska ni absolut inte missa. Några frågor? Varför fick inte biskopen ligga kvar i kryptan utan ska muras in i ett av tornen? Det är ju en fråga jag ställde mig också. Vi har haft täta diskussioner med domkyrkan bland annat för att försöka förmå dem att ta tillbaka kistan till sin ursprungsplats i kryptan. Men eftersom det är begravningslagen som styr placeringen utav kistorna i våra kyrkor och inte forminneslagen så är det helt enkelt församlingen själv som bestämmer om man vill ha kvar liken i kyrkan eller ej. Och man menade att man behövde just den här 1,25 kvadratmetern för andra ändamål. Och i det här fallet så är det ju ett pilgrimsvandringskapell som man vill ha i det norra sidokapellet. Så att det blir helt enkelt norra tornet. Och ur en vetenskaplig synpunkt så är det godtagbart därför att klimat och temperatur och luftfuktighet är av den arten att vi tror inte att det här påverkar bevaringsförhållandet för biskopen. För tanken här är ju att våra barnbarn faktiskt ska kunna återvända med nya frågor till biskopen om 50 år. Och det var också det både jag och biskopen sa vid begravningen i december 2015. Jag sa så här att jag säger inte farväl, jag säger på återseende. Hoppas att det var svar nog. Jag hör dig bra. Ja. Hur aktiv var Peder Winstorp i själva det praktiska tillblivandet av universitetet? Mycket bra fråga. Winstorp var ju initiativtagare, men sen kommer det en person som heter Bernhard Ulrich som baktalar Winstorp i kungen och Hedvig Eleonoras öron. Så att Winstorp finner ju sig fullständigt sidostepad när universitetet väl invigs. Så han får ju inte vara med och hålla invigningstalet. Men däremot så får han ju hålla invigningsgudstjänsten i domkyrkan. Och där får han ju sin chans, där berättar han för alla 1666 att det min sann var jag som övertalade den gamle kungen att starta ett universitet. Så det är först efter Ulriks att man lyckas bli av med honom som faktiskt finns och blir universitets eller provkansler. Så han är det när han dör. Så han får en viss upprättelse. Men han är sidosteppad precis vid invigningen.
Då får vi gå hem och lägga oss. Tack ska ni ha.